Hej och hjärtligt välkommen ska du vara och få ta del av en undervisning vi har här idag. Förra inspelningen, detta liksom en fortsättning på, kan man säga, på den förra predikan eller undervisningen jag hade. Så det är olika tema jag tar upp, men allting hänger samman på något sätt nu. Jag förstår att Gud vill det, att vi ska koncentrera oss på ordet och att vi ska koncentrera oss på att liksom lyfta upp det som är sant, det som är äkta i Guds ord. Och det jag skrattar lite grann där det till, för att det är ju så att, och det är sannolikt ingenting att skratta åt, men det är märkligt ändå hur ordet kan bli förvrängt och innebörden och sanningen i saker och ting, hur det kan luckras upp åt det ena eller andra så att det blir mer åsikter om vad det betyder. Det håller inte fast vid sanningen och vad det är ämnat till, utan det blir mer vad folk ibland åsikter hur de anser, och det kan bli väldigt stora skillnader då, va? Men jag ska försöka undvika det så att jag håller mig så mycket jag kan till Guds ord. Och så får vi hjälpas åt och tillrättavisa om det är någonting som inte riktigt stämmer. Nu kom det en liten pojke utanför, men jag tror inte de kommer hit. Hej. Förra gången så pratade jag om covid-19 då. Och hur det är i världen, att det drabbar ju folk över hela världen. Och det som sker nu, det är en konsekvens, kan vi säga, av synd i världen. Så utgår det från liksom det Lucifer, den fallne ängeln som saboterar Guds skapelse och vill förstöra allt i Guds skapelse och vill sabotera och förstöra alla människors liv så de inte kan följa Gud och Guds vilja och leva i Guds vilja. Så därför så är det så viktigt att vi inte låter oss luras att börja tänka på annat sätt än att Jesus, han är vår Herre och frälsare. Han är konungarnas konung och herrarnas herre, och han regerar i evigheters evigheter. Han vann en evig seger på Golgata kors. Så vad det än är som händer och vad som än sker, Jesus har makten. Han vann en evig seger. Så därför behöver du och jag inte frukta någonting så länge vi tror på Jesus. Så länge vi tror på den makt som han är. Och jag kommer senare i den här predikan att ta upp det. Så Jesus vann en evig seger över alla sorters sjukdomar. För det är inte Gud som har skapat dessa för att skada människor. Det är inte det. Utan det är Lucifer som har skapat detta för att förstöra våra liv och Guds skapelse. Så har alltså Jesus vunnit en evig seger över alla sorters sjukdomar, handikapp och vad det än är. Så i hans namn, han står över allting. Allt vad du kan säga, gravitation, eld, vatten, allting.
så är Jesus över allt detta. Han står över det. Det är han som har makten över allting. Så vi behöver inte frukta någonting, du och jag, om vi håller oss till Jesus och är nära honom och lever efter Guds ord. Det han offrade sitt liv på Golgata kors för. Så det varför han offrade sitt liv, vad han offrade sitt liv för, jo. Och det är att vi kan rädda oss, dig och mig. Det var därför. Men det kan vi bara göra. Vi kan bara bli räddade om vi håller och står till Jesus. Det är honom som har offrat sitt liv för oss. Som har fått makten att göra oss till Guds barn. Det är bara han som har makten till att göra oss till Guds barn. Det är bara han som kan frälsa dig och mig. Det är bara han som kan rädda oss ur nöden. För han har makten över allt och som händer och sker. Så det vi ska tala om, det får Gud sa till mig. Att vi ska tala om, jag ska prata om ändens tid. Det är alltså den yttersta tiden på jorden. Innan Jesus kommer för att hämta hem oss. Så är det ändens tid. Och i ändens tid finns det också ett annat namn på den. Det är vedermödans tid som börjar då. Och i ändens tid är det svårigheter som kommer över jorden. Och det kommer jag också ta upp här på flera sätt, så du kommer få ta del av det. Men det är en lidandes tid som blir tilltar för varje dag för dig och mig. Så ingen människa på jorden kommer undan detta. Utan alla människor på jorden kommer att drabbas på det ena eller andra sättet i ändens tid av de konsekvenser som synden har ställt till det på jorden. Så kommer alla människor att få lida mycket. Men Gud vill förbarma sig över oss om vi omvänder oss från synden och vänder om till Jesus och till Guds planer och syften. Då kommer han, Gud, att förbarma sig över oss. Men inte bara oss personligen, utan vår familj, vårt land. Det står så här, och det läste jag förra predikan. Det är från andra krönikerboken, kapitel 7, 13-15. Om jag tillsluter himlen så att regn inte faller. Om jag bjuder gräshoppor att fördärva landet. Eller om jag sänder pest bland mitt folk. Men om mitt folk som är uppkallat efter mitt namn ödmjukar sig och ber och söker mitt ansikte och omvänder sig från sina onda vägar, då vill jag höra det från himlen och förlåta deras synd och skaffa läkedom åt deras land. Så om Sverige nu är drabbat av sjukdom och farsoter, och om Sverige omvänder sig och kommer till Gud och ber om förlåtelse, men också erkänner sina synder. Erkänner att jag har gjort fel och jag vill inte leva. Utan jag vill följa dig, Jesus. Jag vill leva som Guds ord säger. Då står det också. Mina ögon ska nu vara öppna och mina öron lyssna till vad som bes på denna plats. Så vi ber här i Sverige, du och jag, och ropar till Gud, förbarma dig över Sverige, förbarma dig över vår nation, förbarma dig över barnen, Gud, förbarma dig över polis,
Och alla myndigheter, förbarma dig över så att vi kan få ledarskap i Sverige som kan leda Sverige i rätt riktning. Förbarma dig över detta. För det är väldigt viktigt att du och jag har rätt ledarskap. Givetvis så är det Jesus som ska leda och Guds ande som ska leda Sverige och våra tankar och att vi gör rätt sätt. Så därför är det viktigt att du och jag ber för att vi ska få en regering som leder folket i rätt riktning för Guds syften och planer. Gud vill förbarma sig över oss alltså, om vi omvänder oss. Och Gud vill höra dina böner om du ber på rätt sätt. Och hur kan du nu vara då? Ja, det är att be på rätt sätt. Det är som jag säger, att be inte bara för dina egna behov, att du behöver pengar och att du behöver en ny bil eller någonting sådana här saker. Och, utan du ber också för landet. Du ber alltså inte bara egoistiskt. Alltså det är inte fel att bedja och göra alla våra önskningar kända inför Gud. Det står så att vi ska göra det. Bed så ska ni få. Men det är väldigt viktigt att bönerna innehåller också att vi har nöd för våra grannar. Och har nöd för våra nära och kära. Ha nöd för hela, för skolväsendet, för alla barn som går i skolan, för sköterskor. Ja, det är så mycket tänkt för polisen, vad de blir utsatta för mycket just nu, som är jättesvårt för dem i arbets. Det skjuter och det sprängs bomber och överallt runt omkring dem. Men de måste, och sköterskorna som får kämpa med coronasjuka, och det kommer ännu mer sjukdomar, var så säker. Men bed med nöd alltså för situationen och gör inte misstaget att se på det hela med likgiltighet på synden och förfallet. Att jag har mitt liksom, vi har mitt på det säkra, jag har en bra kyrka att gå till, jag har det så bra, jag lever så, jag lever inte i synd, jag går till kyrkan varenda söndag och så va. Bli inte självfixerad bara för allt i världen. För då blir det inte bra, utan du ska ha din inställning att vara med och kämpa för att landet ska bli förändrat. Så Gud har aldrig lovat dig och mig ett problemfritt liv. Så många kristna där, de talar om sin tro. Och hur underbart det blev när de blev kristna. Och då vilken förändring. Och det blev det för mig med. Visst, det var något alldeles fantastiskt. Och jag var så lycklig och glad. Jag var kär och galen i Jesus. Vad han hade gjort, jag upptäckte hur fantastiskt. Det var, Jesus är min bästa vän. Och när jag gick kring där på Domus och handlade, då gick jag bland hyllorna där och pratade med Jesus. Och sa, åh Jesus, vad är det mer jag ska ha nu då? Och så där, så jag, han var med mig överallt. Och då var den här flickan där som stod där bland hyllorna och tittade på mig och skrattade och pekade på mig. Jag tittade på honom, han går och pratar för sig själv. Men jag brydde mig inte. Utan det var det jag är idag. Jag pratar med Jesus. Går och pratar för mig själv. Tror någon. Säger bara att de gör det ofta det. Ja, det gör jag ofta. Jag jämt. Men jag pratar inte för mig själv. Utan jag pratar med Jesus. Han är med mig. Natt och dag. Så varför ska jag inte prata med min bästa vän? Om jag nu pratar med alla möjliga med människor som jag inte ens bryr mig om. De nörde, hur mår du idag? Hur är det i läget? Ja, det är bra. Jaha, det är okej. Ja. Så de bryr sig inte vad de frågar många gånger, utan det är fraser bara. Men vi pratar om väder och vind och allt möjligt och så vidare. Men att prata med Jesus och vara tillsammans med honom, det är en livsnödvändighet för mig.
Det blev helt totalt tomt om jag inte skulle få vara tillsammans med Jesus. Det är meningslöst känns allting då. Så vi ser vad det står här i Saltaren 34 och 20. Det rättfärdiga ropar och Herren hör. Han räddar dem ur all deras nöd. Herren är nära dem som har ett förkrossat hjärta och frälser dem som har en bedrövad ande. Mycket får den rättfärdige lida, men Herren räddar honom ur allt. Så det där att det du ser att det är inget problemfritt liv att vara kristen. Så den som säger att det är bara halleluja, det är så underbart, det är fantastiskt. Det är bara framgång i allting och det är jättebra. Jag tror inte den människa som säger så är ärlig och inte lever riktigt som en kristen. Och undviker saker och ting som kan bli svåra. Men det är inte det som Gud leder oss in i. Han leder oss fram in i saker och ting, i svårigheter och sådant som kommer att ske på vägen. Men han har, det är ju en kristens liv är en strid på liv och död. Då det är andligt liv jag menar och andlig död. Så det är en strid ständigt som pågår. Som vi kämpar mot andemakterna i himlarymderna. Och vi går inte kring med några vapen och pistoler och gevär och gapar och skriker och skjuter. Utan vi har våra andliga vapen, det är Guds ord. Det är svärdet. Så vi går ut i den kampen. Och då blir det lidande och stridig. För Satan har ju hindrat dig och mig att komma fram till det som Gud har tänkt. Så mycket får vi lida. Och det fick Paulus och Petrus och alla lärjungarna. Det fick Jesus med. Han fick lida på korset. För att göra Guds vilja. Han fick dö. Fastspikad på korset och piskad. Oj, oj, oj. Men han vek inte en millimeter, inte ett ord kom från hans läppar till protest. Utan han gjorde det. In i döden lydde han Gud. In i döden så älskade han Gud och gjorde Guds vilja. Och han älskade dig och mig som var beredd att offra sitt eget liv för att du och jag ska kunna bli Guds barn och bli räddade av honom. Så mycket kärlek hade Jesus för dig och mig. Låt då inte hans offer bli förgäves och meningslöst för dig. Och inte ha någon betydelse. Allt vad han fick lida för dig och mig. Så vi står alltså inför vedermödans tid. Och vedermödan är en mycket svår tid. Och det är många kanske som inte ens vill höra på detta. De vill undvika detta. Precis som att det kommer längre fram. Det behöver jag inte tänka på nu. Men vi är i ändens tid. Och det som blir, det är den svåraste tiden på jorden. Och hade inte Gud förkortat den tiden för de utvalda. Då hade ingen av oss kunnat bli räddade när Jesus kommer för att hämta församlingen. Så Gud förkortar den tiden för dig och mig. Det finns en räddning ur alla dessa fruktansvärda prövningar som drabbar mänskligheten. Så Gud låter prövningar och svårigheter komma över oss. För att vi ska bli starkare och mer uthålliga. För klarar vi inte av prövningarna, då klarar vi sannoliken inte av de svårigheter som kommer på allvar över oss.
Utan då kommer vi till korta och då blir det ett stort fall och ett stort nederlag för oss. Så är det. Så därför så måste vi klara de här lidande och vara uthålliga när vi drabbas av det. Det kan vara väldigt mycket tårar och mycket rop som kommer över oss. Och ibland känner vi som att vi försmäktar, det går inte, jag klarar inte detta. Och Jesus, han var i Getsemane örtträdgård. Han visste att han skulle få offra sitt liv på korset. Och när han såg detta inom sig, så blev han så ångestfull. Han bad Gud, låt denna kalk, låt mig slippa det. Om det finns en möjlighet, en utväg ur det. Men ske din vilja, inte min, sa Jesus. Och han hade sån ångest för det han såg som väntade honom. Så han svettades blod. Blod kom ut ur porerna på hans kropp. Så han var blodig av ångest. Så du och jag har svårigheter vi med. Men han frälser oss, Gud, ifrån, räddar oss ut ur nöden. Ut ur detta nöd som är. Men prövningarna måste komma. Och det är Jakobs brev, detta jag också läst tidigare vid någon predikan. Så det är alltså, en del säger så här, låt oss slippa prövning. Men de måste komma, prövningarna. Och utsätta oss inte för prövning. Det är inte riktigt bibliskt, om vi säger, för att det står så på det, visserligen, men alltså, Gud prövar oss aldrig över vår förmåga på något sätt. Han lägger inte bara bördor på dig och mig som vi inte klarar av att bära. Men det är en träning, ska ni veta. Det är en träning, en övning för dig och mig. Så Jakobs brev här, hur Paulus uttrycker sig i detta brevet här, ska vi läsa vad det står. Glädje i prövningen. Räkna det som ren glädje, mina bröder, när ni råkar ut för olika slags prövningar. Ni vet ju att när er tro prövas så ger det uthållighet. Och låt uthålligheten leda till fulländad gärning, så att ni är fullkomliga och heliga utan brist på något sätt. Om någon av er brister i vishet ska han be till Gud, som ger åt alla villigt utan att kritisera, och han ska få. Men han ska be tro utan att tvivla. Den som tvivlar liknar havets våg som drivs och piskas av vinden. En sådan människa ska inte tänka att hon kan ta emot något från Herren. Splittrad som hon är, ostadig på alla sina vägar. Och ni vet, sådana människor som har lite åsikter än hit och lite hit och dit. Och liksom vänder kappan efter vinden, och det är liksom så. Sådana människa är väldigt svår att lita på. En sådan människa är väldigt delad på något sätt. Så det som vi ska vara, det är hålla oss fast, absolut inte kompromissa med Guds ord, utan veta kursen, veta riktningen som vi är på väg till. Så nu sa jag att Paulus berättade detta, men det är Jakobs, alltså Jakobs brev som vi läste ur. Ursäkta mig. Förföljelse för vår tro på Jesus. Det är så att förföljelsen,
Det börjar ju redan, alltså de förföljde ju Jesus och försökte stoppa honom. Och det var ju Petrus förnekade Jesus, för de frågade, var du med honom när han skulle korsfästas? Nej, sa Petrus, jag känner honom inte. Han förnekade honom 3 gånger innan hanen hade galit. 3 gånger, eller då så hade Petrus förnekat honom. Så att det började då att det började förföljelse. Och det var Paulus som var ute och förföljde alla kristna. Då han tog död på många och det, han var den värsta av dem allihopa. Det var Paulus som då, men han blev ju omvänd och blev en av de mest hängivna kristna. Så tack och lov för Paulus skrifter och undervisning. Halleluja, tack och lov. Så de kristna som är nu, alltså det blir förföljelse på oss kristna. Och Jesus talade till mig här på morgonen att det kommer att bli så att de kristna kommer att utlämnas och bli avrättade för sin tro. Och det sker redan runt om i världen. Där muslimer, där islam härjar i de olika länder och förföljer de kristna. Så det är massavrättningar på och etnisk rensning där de kristna får offra sig som martyrer. De som håller fast vid Jesus blir avrättade och som är vägrade att ta på sig islam och bli muslimer. De avrättas. Så det är en etnisk rensning. Tusentals kristna får offra sina liv. Blir avrättade. Så Jesus talar om detta. Det kommer att bli så även runt om i världen. Och kommer bli även här i Sverige. Men det kan finnas ut räddning från detta. Men antikristande kommer att invadera Sverige. Men det går att det fördröjs. Men antikrist kommer över Sverige. Det är en sak som är säker. Men vi får se att be att Gud förvandlar det. Gud fördröjer det hela och det sker en stor väckelse innan detta på allvar brakar loss. Lögnen och ohederligheter kommer att tillta. För de kristna håller inte fast vid sanningen. De håller inte fast vid det som är den röda tråden genom hela Bibeln. Utan det blandas upp med massa olika religiositet som inte stämmer. Och det är till och med så att när vi predikar och talar sanningen så blir vissa kristna väldigt upprörda över att vi talar ut vad som står i Guds ord. Utan det ska vara liksom uppblandat i något annat nu. Så vi får inte tala för mycket om. Det är till och med så att inom kristenheten får vi inte ens tala om att andar besätter människor. Det är för kontroversiellt att prata om sånt inom pingströrelsen har jag kommit fram till. Det vill de inte prata om nu för tiden. Jag har själv tagit del av detta och sett hur det fungerar. Och det är väldigt, väldigt, väldigt liksom påträngande för vissa pastorer när man talar om detta att det finns besatta människor, onda andar och så vidare. Det är precis som att dessa onda andar som besätter människor, de finns inte nu för tiden. De har försvunnit på något sätt ute i universum, men det stämmer inte alls det. Utan alla onda andar som har besatta människor, som fanns på Jesu tid, och de är
ute och far runt omkring. Och de har besatt många människor genom århundradena. Det är en sak som är säker. Och de finns för att plåga och ge sig på dem. Letar efter någonstans och få sin boning. Dessa osaliga andar. Så det är upp till dig och mig att ta sanningen som den är. Och se på sanningen. Och göra någonting åt situationen i Sverige. Och inte bara sitta och prata om att det är så eländigt och så i Sverige. Utan det, då får vi göra någonting åt det då, om det inte är bra. Då får vi sätta igång och göra någonting åt det, inte bara sitta och prata. Ut på gator och torg och prata, tala om för människor vad som är sanning och vad som är lögn. Så då gäller det att tala vad som står i Guds ord. Men det finns så många falska profeter och så mycket falska människor som kommer att tala något helt annat i Sverige. Det kommer att vara lögn som förkunnas. Det är inte sanningen det som står i Guds ord. Så det gäller för dig och mig att verkligen studera vad som står i Guds ord. För har du inte Guds ord med dig i alla situationer och kan utvärdera vad som är sant. Det kan du göra genom att läsa Guds ord och se vad det står om den saken som det blir diskussioner om. Men folk som inte gör det, de kommer att luras. De kommer att luras att tro på en det ena och en det andra. Och det är redan nu så är det så. Folk luras att uttala saker och ting. Och se på synd i samhället på med helt annat. Med andra ögon än vad som är i uppenbarelse av Guds ord och helig ande. Vi ska läsa vad det står om det här i de sista dagarna. Det andra Timotejbrevet kapitel 3, 1-5. Människorna skall i de sista dagarna. Vad de sista dagarna, hur ska det vara då? Jo, du ska veta att i de sista dagarna blir det svåra tider. Människorna kommer att vara egenkära, pengakära, skrytsamma, stolta, hånfulla, olydiga mot sina föräldrar, otacksamma, gudlösa, kärlekslösa, oförsonliga, skvallriga, obehärskade, råa, fientliga mot det goda, falska, hänsynslösa och högmodiga. De kommer att älska njutning mer än Gud och ha ett sken av Guds fruktan, men förneka dess kraft. Håll dig borta från dem. Och då ska jag berätta en sak för dig som jag tidigare har nämnt vid någon predikan. Det var att jag gick till en kyrka och var med på bön där en gång i veckan. Och jag tyckte det var bra att få vara med den här gemenskapen. Men det var ändå någonting som jag inte riktigt fick kläm på. Vad det var någonting som jag kände reagera på. Men jag vill inte vara negativ. Jag vill inte vara gå med kritisk ande och titta på människor på något kritiskt sätt. Men när jag på natten fick en dröm och fick en syn, då fick jag se entrén i den här kyrkan. Där det kom in folk in i och hängde av sig kläderna där i entrén. Och så la de av sig sina hattar och mössor på hatthyllan. Och så tog de ner något annat, en mask, och satte för ansiktet. Och så gick de in där i ett rum där. Och det var det rummet där det var bönen och gick in i kyrkan. Det var överhuvudtaget, tror jag, det var in i kyrkan vid olika möten och samlingar. Och så var de där inne i kyrkan. Och så fick jag se, efter mötet kom de ut igen.
Och då gick de till hatthyllan och så tog de av sig masken och la upp den på hyllan och satte på sig hatten och eller mössan då och klädde på sig och så gick de hem. Och jag tänkte, vad är detta för med det? Och då fick jag just detta. Att de har en sken av gudsfruktan men förnekar dess kraft. Det var de hade, de ändrade liksom en slags skådespel, en slags spelade hur de andliga de var och hur gudfruktiga de var. Men det stämde inte. Det var bara ett skådespel. Så fort de gick ut från kyrkan så var det annat synsätt och levnadssätt än vad de ville visa för dem i kyrkan. Va? Apostelns efterföljd. Så här pratar nu Paulus här. Och vi ska se här. Men du har trott det som Filippos här tror jag det var. Eller Timoteus. Timoteus då, andra Timoteusbrevet då. Så det är fortsättning här då. Till Timoteus. Men du har troget följt mig i lära och liv. I målsättning och tro. I tålamod, kärlek och uthållighet. I de förföljelser och lidande som drabbat mig i Antiochia, Ikonium och Lystra. Vilka förföljelser har jag inte fått utstå, men Herren har räddat mig ur dem alla. Så Paulus om någon. Han fick lida för sin tro och att han var ute och spred evangeliet och tron om Jesus. Han blev piskad och stenad och satt i fängelse för sin tro. Men han kompromissade aldrig. Om han så lever han för evangeliet. Och då dör han då. Så dör han för evangeliet. Det var vad Paulus, han brydde sig inte om det var levande eller liv, levande eller död. Det spelar ingen roll. Då dör han för evangeliet om det är så. Så, men ur allt detta som hände, och det var likadant med Petrus som var i situation, men sen så fick ju Petrus, han fick ju dö som martyr. Han någon korsfäster med huvudet neråt. Så att han fick också, han fick väl dö allihopa, de utom Johannes, tror jag det var. Så de fick dö allihopa. Men det Gud har talat till mig om att detta som nu sker, detta prövningarna som kommer över jorden, så har Gud visat mig olika saker. Det är krig och det är ubåt och det är olika saker och stridsvagnar och saker och ting. Och Persiska viken och det är olika scenario som Gud visar mig. Och det gäller för dig och mig som har tro på att bön, att Gud hör bön. Vi kan bedja inte bara för Sverige, vi kan bedja för presidenter och för olika regeringsmän i andra länder. För det är som är bara en liten gnista, så kan allting bli en total kaos på jorden. Så ibland är det oerhört viktigt att vi engagerar oss också i saker och ting utanför Sveriges gränser och ser på situationen. Och Gud har talat om buldpest som nu kommer att drabba många. Det kommer över jorden. Så buldpest, det visste jag inte ens om att det fanns någonting sådant nu för tiden. Jag har läst om det att det har funnits förr, men det trodde jag inte fanns nu. Men Gud sa att det kommer det bultpest och det läste, slog jag upp det där på internet och tittade efter det. Ja, det fick jag ju se att det var så.
Bultpest är nu i Kina och olika länder, så att det är det, och det är bara början. Detta är bara början, mina vänner, så att farsoterna kommer över oss. Men vi har ingenting att frukta, du och jag. Du ska inte se på detta som att du blir alldeles skakig, och det, allting ska skakas. Allting ska skakas, för det ska luttras ur vad som kommer ut ur de här skakningarna som är runt om på jorden. Till och med himlarymderna ska skakas. Men Guds ord kommer att bestå, Guds ord och sanning kommer att bo. Så det du har, det du står på, det du lever på, Guds ord, plattformen för dig i alla beslut vad du fattar och allt vad du gör, så är det med grund i Jesus Kristus, i Guds ord, i sanningen. Då kommer du att klara dig om du inte kompromissar ett ögonblick. Och är det så att du får offra ett liv då, då får det väl bli så, då dör du för evangeliet. Men du får ett evigt liv med Jesus. För det är det som är det viktiga. Men om vi börjar på och luckra upp det och vi undviker sanningen, då går vi förlorade. Nu är inte jag den som sitter här och dömer varken dig eller någon annan. Det är inte så. Och jag får rannsaka mig själv. Verkligen. Vad är det jag håller på med? Är detta verkligen någonting som behagar Gud? Och jag får erkänna att jag har fått nöd för mig själv. För jag är sannoliken inte fullkomlig. Men det är ingen av oss. Så vi ska gå till rätta med oss själva. Och rannsaka oss på ett sunt och satt. Men inte gå i fördömelse. Att vi är värdelösa och vi är helt misslyckade och allting. För ingen av oss kommer att klara detta i egen kraft. Men med Guds kraft och nåd så ska vi klara oss och vinna seger. Amen, halleluja, det är Guds ord. Det är. Så farsoter och sjukdomar och massa onödiga nedlag, det är alltså konsekvensen av synden. Så lever du inte i synd, utan du lever i med allt du förmår. Att göra Guds vilja och leva efter och behaga Gud. Och leva rätt, så. Då är du inom det beskydd som Gud kan omsluta dig. Så det är inte fråga om att Gud vill bryta ner dig och mig. Och han vill inte pröva oss så att vi blir så nedbrutna så vi inte kan ens resa oss upp. Utan han vill att vi ska ständigt vara med prisande honom. Men vi ska också vara ropa till honom i nöd för den situation som är. Och den är men inte för oss själva att vi ropar på det sättet att rädda mig, Gud, jag går under. Ja, det, för att då är du väldigt ångestfull. För dig själv, utan var trygg i det, så kan du stå mitt inne i svårigheterna och lovprisa Gud och spela gitarr och sjunga och spela halleluja, Jesus har frälst mig. För så gjorde Paulus och Peter, eller Silas, när de satt i fängelse, fängslade till både händer och fötter inne och fastkedjade i fängelset. Då satt han inte beklaga sig över situationen, utan de satt där och prisade Gud och lovsjung och sjöng sånger, och då brast kättingarna och föll av dem, och de var plötsligt fria och fängelseportarna öppnades. Det var änglarna där och stred med Paulus och Petrus, och Jesus var där med Paulus och Silas, förlåt. Men det var även Petrus som blev utsläppt ur fängelset. Det kom en ängel och hjälpte honom. Så han var också inlåst.
Men han kom ut med Guds nåd och kraft. Så ska jag ta upp detta sen, men då ska jag berätta om Shadrach, Mesach och Abednego som blev kastade i den brinnande ugnen, men som inte kompromissade och inte lät avguderierna någonting leda dem, utan de stod fast och ville absolut inte kompromissa med avguderi och synd. Så alltså i den tiden som du är, då kommer alla människor att drabbas på en eller andra sättet under de kommande svåra prövningar som Gud låter komma över världen. De måste komma i den tid. De måste komma. Så ingen av oss kommer att undgå detta. Även om vi får lida mycket under de kommande prövningarna, så kommer det alltid att finnas en utväg ur det, om vi inte kompromissar med sanningen i Guds ord. Så glöm inte det, att det finns, hur det än ser ut och vad som än händer och sker, så finns det en utväg ur detta. Om det så är skakar runt omkring det och bomber faller och det är jordbävningar och vad det än är. Prisa Gud, halleluja, halleluja, Jesus, jag älskar dig, jag prisar dig. Tack för att du leder mig på rätta vägar för ditt namns skull. Halleluja, jag tror på dig, jag förtröstar på dig. Är du i denna lovprisning och förvissning, så lovar jag dig, då är Jesus med dig vid din sida. Han är med dig vid din sida och leder dig ut vägen. Genom den prövning, den har Jesus berett för dig. Amen. Halleluja. Så med detta så vill jag avsluta den här och säga att det bör uppmuntra dig att ta del av Guds ord och håll dig fast vid det. Och var bedjande. Var bedjande natt och då, så mycket du förmår, med nöd för vår situation i Sverige, att det ska bli en förvandling, inte bara i Sverige, utan i Danmark och Norge och Island och Finland, hela Norden. Så det blir en väckelse från söder ända upp i Lappmarken, upp i fjällena, utifrån skärgården i väster till de yttersta öarna i öster. Så ska det bli en väckelse i vårt land. Innan Jesus kan komma tillbaka, innan han kommer tillbaka, så är det en stor skörd som ska bärgas. Vill du vara med och bärga den här stora skörd? Du kan döpa folk i ditt badkar. Du kan döpa dem inom balja eller vad som helst ute på i trädgården. Var en skördarbetare, var med och upplev det som är, undvik inte det som är framför. Utan var med i striden med trogna medarbetare. Sök dig till dem, be att Gud ska sammanfoga dig med dessa människor. Så du får vara med om att vara en skördarbetare och vinna många människor till frälsning. Det är det liv som är värt att leva. Jag lovar dig. Sitt inte hemma och göm dig. Gå inte in i kyrkan och göm dig för farorna runt omkring i samhället. Utan gå för att vinna en evig seger med Jesus. Med det så välsignar jag dig i namnet Jesus. Gå i frid.